Berglund med passning mot Josefsson. Josefsson i numerärt underläge. Det är sådär nära 1-0. Ågren fullföljer. Ågren kommer runt. Ågren går på mål och skjuter. Gustafsson räddar. Efter den fina aktionen ifrån Manuel Ågren. Här är ett läge för gästerna. Räddning och returen i mål. Linköping gör 1-0 på Hovet. Och målet faller i spel 5-4. Igen. Lägger upp för den möjligheten och det kommer ett skott från nära håll också från Hedman. Där Bergfors och Hedman får en varsin chans. Nu är Gustafsson riktigt bra. I borta målet kan han stå mot det här. Svar nej! Djurgården leder 3-2. Bergfors gör målet. Ja, det hängde i luften. Ågren. Fastlåst av Bäckman. Pucken landar hos Norell som släpper in till Hultström som skjuter i mål! Linus Hultström gör 4-2 Djurgården. Nej, men jag tycker vi jobbar oss in i det. Det är lite trevande start, det är premiär, det är lite spänt och vi vet inte riktigt var vi står. Men sen tycker jag vi jobbar oss in i det och får igång det. Vi får två mål i baken så vi underläge och vänder tillbaka och hitta väg och i tredje period tycker jag det börjar likna något. Vi tar en framåt, sen har vi lång väg att vandra, men det liknar någonting vi vill att det ska eftersträva i alla fall.